Ain't nobody stopping me. Vad händer idag? Ja. Idag ska vi köra på Sturup Raceway som ligger utanför Malmö. Och ja, solen skiner nu i alla fall, så vi får se. Yeah. Välkomna till Sportbilcentralen. Idag är vi på Sturup Raceway och ska köra första racet på HK Sportscup Scandinavia. Banan är cirka 2000 meter lång. Jag själv har inte kört här så mycket, så det ska bli kul att få komma hit och testa bilen och sätta upp bilen. Det är inte så många avåkningszoner, så det gäller att inte göra några misstag. Det hoppas vi inte på. Men det ska bli jävligt kul att få äntligen sätta sig bakom ratten igen och köra. Flaggor förutsätter att alla som har licens kan tydligt, för er som inte har licens, ni kanske kommer att gå igenom det lite grann. Nu är det snart dags för första träningspasset. På förmiddagen kör man 3 stycken 20 minuters träningspass. Så vi kör första nu och sen så kommer in och så ser vi hur bilen känns och kanske vi gör lite justering efter det. Efter loop så är det kvar. Då gäller det att sätta en snabbare svartid så man får en bra passering på race 1 och 2. Kör vi! Det är bra! Ja, ja. Det där. Kör vi ner till Borhammar. Gärna på banan. Jag tror att det är länge sedan vi körde. Ja. Jag sen. Ja, första träningspasset är avklarat. Skönt, nu är allt pir borta från innan testet. Så. Men bilen känns jävligt bra med den nya hjulinställningen. Framänden är helt perfekt och inbromsningarna superbra. Så jag gör inga justeringar tills träningspass 2. Jag låter det gå. Känner lite på bilen lite till och blir van med banan. Så vi ser hur det går. Det kan vi göra faktiskt. Så då räcker vi med 360-kameran också. Härligt.
Här är det full show. Ja, lycka till. Tack så mycket. Alla däck bak. Ja, samma. Varma, så varma däck först. Ja. Kornett. Ja. Soppa finns. Ja. Japp, nu kör vi ut. Kör vi träningspass 2. Första träningspasset så fuckar ljudet såklart. Alltid är det något. Bara kom ut nu på banan och få upp lite temp i däcken och så ja, känna på bilen. Som sagt, det är bara träning. Första racet, första racepass för i år också. Så ja. Det viktiga är att känna av bilen, känna av banan. Som sagt, jag har inte kört här så mycket. Let's go! Yep! Väldigt svår den här kurvan här på baksidan. Den är inte så bankad, lite off camber som man jävligt mycket understyrning i den kurvan. Men annars känns bilen jävligt bra. Stabil inbromsningar. Jävligt bra instyrning, vilket jag saknat på denna bilen. Så det har varit jävligt bra med hjulinställningen. Om jag kan komma ovan på nästa. Jajamän, tack för det. Nu efter så några varv känner däcken känns fortfarande bra. Fortfarande bra med grepp. Liten touch på bromsen. Jämngas. Låt bilen sätta sig. Även här. På med gasen tidigt. Full gas i hela. Boom! Och studsar där i den lilla kurvan. Kanske ska låta bli det. Det här var ett 20 minuters pass runt om Sturup Raceway. Känns bra. Började tappa lite bakdäck i slutet kände jag. Men framvagnen känns spot on. Börjar bli lite varmt nu. Kändes nu? Jo, men det känns bra. Gör det? Ja. Vad säger du? Ja. Race 2 avklarat. Bilen känns riktigt jävla bra. Jag behöver bara lite mer körtimmar. Men det ska nog gå bra. Det är det första racet också, så jag har inte så höga förhoppningar. Jag vill bara att bilen ska vara hel så jag kan fortsätta att köra under hela säsongen. Thank you.
Pass nummer tre. Gripson redo som vanligt med sin kamera. Och jag ska ut nu. Pass nummer tre. Idag har jag inte gjort några inställningar på bilen. Då med tanke på att jag tycker det känns bra. Det är dumt att bara börja direkt och skruva på bilen. Lika bra att få mer körtid och känna av. Och sen under säsongens gång så kan man börja justera efter träningspassen. Nu vill man ju bara få så mycket körtid som möjligt. Ja, första varven nu är ju som vanligt. Få upp tempen. Så nu ska jag köra några varv och sen ska jag in i depån. Ska vi kolla däcktrycket på däcken när de är varma. Ställa ner eller ställa upp, det vi får se. Pass 3 avklarat. Varmt och svettigt där inne. Kan tänka det. Ah, känns det bra? Ja, det känns bra. Nu är det lunchtid och strax efter det är det kval. Så nu sätter vi på nya fräscha däck på bilen och ska sätta så bra tid som möjligt nu när det är dags för kval. Nu är det på riktigt. Vad händer nu då? Nu är det dags för kval. Nu jävlar, det är bara att köra. Woo! Jag har mätt de första varven. Med tank på däcken. Ja. Ja, lycka till! Ja, tack! Nu är det på riktigt. Nu är det som gäller. Så jag hoppas man får en bra placering. Hoppas man får lite bra flygande lapp utan att någon i vägen. Helt nya och fräscha däck på bilen. Hoppas jag kan få upp värmecykeln och kan använda här så bra som det går. Så de är redo och däcken känns bra. Nu är det bara att köra. In med bilen och på med gas. Lite stress med bara 20 minuters kval, men det går bra. Kör, ja det är bra. Mycket bra. Ja, sänk. Kör.
kvalet är slutfört nu. Bilen kändes bra. Kom på tredje plats, jag startar från tredje rutan. Ja, jag fick snabbaste tiden vad jag hade på träningarna, så jag har gjort någonting bra i alla fall. Behövs det fyllas på lite? Lite grann. Och vi har några liter i alla fall. Tyckte lampan lös. Det är inte bra. Nej, det är inte bra. 5 minuter är det dags. Och race 1. Du är för. Ja. Du vill inte förvila dig. Nej. Men det är bättre att avvakta och se. Och ja. Mm. Då går vi på. Det ska bli bra. Gött. Tack. Ja. Kör du klokt? Ja, nu ska jag. Det blir bra. Ja, det blir bra. Härligt. Hej. Bilen känns bra. Hela dagen faktiskt. Så jag är inte orolig över på att racet också ska gå bra. Hoppas inte bara däcken fejdar. Så man bara får köra på sladd resten av sista varven. Men det ska nog inte vara några konstigheter. Michelin Cup 2 och däck brukar kännas bra. Let's go!
detta var klart. Det gick väl något sådana. Jag tog Kenneth Sundfors i starten, men jag märkte att jag inte kunde hålla honom bakom mig hela tiden, så det var bara att släppa förbi. Man märker att man inte kört länge, för man gör bara misstag efter misstag hela tiden. Så, men det är kul att vara tillbaka. Jag kände direkt till Kenneth i starten. Ja, men det var bra. Jag tyckte du var snäll och släppte honom. Ja, visst var jag. Ja, där nere. Ja, visst. Du hade kunnat hålla honom längre. Ja. Men sen å andra sidan, ja. Det är inte så kul när man vet att han typ är en sekund snabbare. Exakt. Då ska man ligga vad som tar det. Ja, exakt. Ja. Snabbare när man inte kört på länge liksom. Jag fattar det. Tack för skjutsen. Kan ha det öppet. Ja, nu är det dags för race nummer dos. Om cirka 5 minuter ska jag ta på banan och köra 2 uppvärmningsvarv. Och sen så är det en rullande start. Liten sammanfattning av race 1. Kändes jävligt bra, jag tog Kenneth i starten, men tyvärr jag fick släppa honom efter några varv. Annars så hade jag snabbaste varvtid som jag kört under dagen av alla träningar och kval. Så jag kunde inget annat än vara nöjd. Känns bra att sitta bakom ratten igen och få köra lite.
Den är säkert hemma. Eller jag får ta en ny hemma. Ja, då var det slut. På raka vägen hem till Helsingborg nu då. Summering av dragen. Riktigt grymt. Tack som fan Joel. För att du filmat och gjort det bra. Det var nära. Det var nära och bra, men glöm inte gilla filmen om ni tyckte den var bra. Så hörs vi snart. Ciao. Vad säger Nora? Mycket bra dag. Mycket bra dag. Väldigt stolt. Ja. Summan av summarum. Jäkligt trevligt. Big thumbs up. Lite blåsigt. Lite blåsigt. Men det kände inte jag när jag var i bil. Nej, det var bra. Gött. Tack för idag. Peace.